På många ställen i Canvas kommer du hitta den här textredigeringsrutan och den fungerar ungefär likadant överallt och den fungerar ungefär likadant som alla andra textredigerare. Du har till exempel fetstil, kursivstil, understruket, färgad text och så vidare. Men det finns några finesser som jag skulle vilja visa dig. För det första, länkar. Canvas skiljer på externa länkar, alltså länkar som går utanför den aktuella kursen, och kurslänkar, länkar inom kursen. Och om jag börjar med en extern länk så behöver jag lägga in den text som ska vara klickbar och så behöver jag lägga in själva länken och sen klickar jag på klar. Nu går det inte att testa den här länken förrän efter att jag har sparat sidan, så jag bara går vidare. Och nu vill jag ha en kurslänk, så då väljer jag länkverktyget igen och så väljer jag att jag vill ha en kurslänk. Och då ser du att jag får upp här så att jag kan hitta allting som finns i kursen. Om jag nu vill länka till en specifik inlämningsuppgift så klickar jag på neråtpilen här och så klickar jag på den inlämningsuppgift som ska länkas till. Och stänger med krysset. Och där var det klart. Nästa knapp är för bilder. Du kan ladda upp en bild eller faktiskt också välja bland bilder i en bildbank. Du kan också välja bland bilder som redan finns i kursen eller bland bilder som du har på ditt konto i Canvas. Jag väljer ladda upp en bild. Och här ser du att jag kan antingen klicka för att ladda upp den eller om jag har den i ett annat fönster bara dra och släppa. När du har laddat upp en bild måste du också skriva en beskrivning för att underlätta för personer med synnedsättning. Och sen klickar du för att lägga in bilden. Om du vill kan du klicka och dra för att ändra storleken på den. Den här knappen är för video och ljud. Och på samma sätt som med bilder så kan du ladda upp dem direkt. Och du kan faktiskt också spela in både videosnuttar och ljudinlägg direkt i textredigeraren. Eller kan du länka till något som finns i kursen eller något som du har på ditt konto. Och sen är det på samma sätt med dokument. Ladda upp dem eller länka till något som redan finns i kursen. Vad som finns under den lilla kontakten kan vara lite olika beroende på vad som är inställt i inställningarna för just din kurs. I den här kursen finns det till exempel möjlighet att söka direkt efter ett YouTube-klipp. En funktion som jag fick leta en stund efter första gången jag använde textredigeraren är möjligheten att lägga in inbäddningskod. Den kommer egentligen längst ut i kanten här, men eftersom att mitt fönster är lite smalare så har den gömt sig under tre prickar. Här hittar jag den och det är den här symbolen med ett moln. Då får jag upp så att jag kan klistra in min inbäddningskod. I det här fallet är det en länk på HKR Play. Och sen så klickar jag på knappen. Så hamnar min film också här. Och nu är jag färdig med texten och trycker på spara och publicera. Och då ser du att mina länkar har blivit klickbara så att jag kan testa dem.